Ja, då får de alltså vila ett tag till nästa tisdag glasögonen, så ser ni resten av filmen om Miss Sadie Thompson då. Nu ska det bli helt vanliga dimensioner ett tag i ett guldkorn från SF med det signifikativa namnet Bälgaspel. Den 19 maj 1970 tillverkades det sista svenska dragspelet hos det legendariska dragspelsmärket Hagström. Elgitarrerna tog över. Men på 30-talet då hördes dragspelen på dansbanor och asfaltsklädda bakgårdar. Då spelades också kvällens guldkorn in, närmare bestämt 1937. Gösta Rosling och Nils Jerring gjorde filmen.